för jag hjälper kosten. Jag heter Tanja, jag är ny dietist. Hej, hej, jag heter Emil. Mitt mål är att springa milen under 35 minuter och må bättre. Det ska vi nog lyckas med. Tanja! Hej, Elinor heter jag då. Mitt mål är då att springa milen under 50 minuter. Mm. Vi ser fram emot att få ta del av din expertis. Men vad bra, kolla, kommer vara snabbare också. Tja, så ni har lärt er. Vi vet inte för svårt att springa nu. Jo, det ska vi. Vi springer. Jag har sett fart. Hej då! Hej, du måste vara deras nya tränare. Jag är deras nya dietist. Tanja heter jag. Ja, jag heter Ida. Hur har du lagt upp deras kostschema? I och med att det är långdistans vi håller på med så måste man ha mycket vätska i kroppen. Så jag har gjort en liten sportdryck till dem. Som innehåller vatten, druvsocker, vanligt socker och lite salt och juice. Varför dricker man det? Det är för att man ska få snabb vätska och så att man orkar hålla igång. Ja. Hallå, hallå, Emmy, vad gör du? Vi skulle åka till Bäla och sen ska vi äta pizza. Oj, det glömde jag ju. Vad ska jag göra? Jag vill inte offra min fritid, men jag vill fortfarande må bra och träna ju. Ja, här vi går väl då. Ja, nu gick han. Ja, jävla toffel. Ska vi fortsätta morgon eller? Ja, det är inte lätt. Nu när tofflen har sprungit iväg. Nej. Så vi börjar 6 imorgon bitti. Ja. Ja, hallå. Hej Ida, jag kan tyvärr inte komma på träningen idag. Emma vill att vi ska vara hemma och ta det lugnt istället. Så vi ses på nästa träning. Hej då. Åh, den jävla tofflen. Vi måste ta ett snack med den där Emil. Han verkar inte alls motiverad för träningen längre. Ja, nu är det dags för honom att vi hittar ett sätt för både fritid och träning. Vi ska ha detta mötet för att få ihop ett schema som passar er två, Emil och Elinor. Så att, och du Emil kan få ihop din vardag med Emma. Det är väldigt viktigt för er två som är löpare att äta nyttigt. Och när du äter pizza med Emma, Emil, så kan ju du äta ett nyttigare variant. Hoppa över osten, äta lite mer sallad och byta ut botten till fullkornsbotten. Man kan ju inte äta pizza utan ost och med sallad, tycker inte jag. Nej, men när ni äter pizza så kan du dela den, så väljer du vad du ska ha på din halva och du på din. Ja, det låter faktiskt rätt bra. Men frukosten, vad ska jag göra? Jag vill inte gå upp jättetidigt i morgonen bara för att göra frukost. Nej, det förstår jag. Du kan koka ägg kvällen innan som du sen kan äta på morgonen. Blir de mögliga då? Nej, de smakar precis lika gott som på kvällen innan. Och tänk på att det är viktigt att äta som enligt kostcirkeln. Det vill säga en fjärdedel av tallriken ska vara protein, en fjärdedel av tallriken ska vara grönsaker och resten kolhydrater. Ja, det låter också bra, men det är jättejobbigt att komma på en massa recept och sånt. Det orkar inte jag stå och göra. Därför har jag och Ida kommit på en kokbok till er. Där det står om recept till frukostar, middagar och nyttiga mellanmål och smoothiesar som jag tänker ge till er. Tack så mycket. Jag fick jättemycket motivation nu och det ska bli jätteroligt att träna och äta bra. Ja, ni kommer få ett skitbra liv med mycket rolig träning och jättebra mat. Tack så mycket. Vi ska ha detta möte för att få ihop ett schema som passar båda två. Men även så att Emil kan få ihop sin vardag med Emma. Men du kan äta kebab. Ja. Och det är viktigt att ni äter enligt kosttallriken. Men kan du sluta?